Hej och välkommen till min kanal. Idag gäller det DTK 2002 våren. Jag försöker göra min träning så realistisk som möjligt. Till det här provet så hade jag gjort några misstag. Jag hade inte lagt mina linjader i ordning och den penna jag hade tog blyet slut och jag var tvungen att byta penna. Uppgiftsgrupp 1 och 2. Patienter inom folktandvården. På vänster sida en massiv tabell med väldigt massa siffror i. På höger sida där frågorna kommer har vi också två pie-diagram över hur patienter fördelas på olika aktiviteter eller vad det heter. 85 och 96. Uppgift 1. Hur stort var det totala antalet patienter? Det är alltså antal jag ska vara ute efter. Antal. Inom specialisttandvård. Och 96. Och då har jag sett att i mina tabeller så görs det ingen uppdelning på specialisttandvård och annat. Så det får bli pie-diagrammen. Här har jag 96. Specialisttandvård där 6,6%. Och det är totalt 3,6 miljoner patienter. Hur många patienter har jag då? Jo, det är ju då 6,6 gånger 3,649. 3,5 gånger 66, det blir ju 210. Så det behöver vara ungefär 210 000 patienter tycker jag. Kanske lite mer. 220 kanske. Säga med huvudräkning. Min huvudräkning var väl inte den bästa. Den var väl 10% under det enda möjliga svarsalternativet. Men det får bli B, Bertil. 242 000. Uppgift 2. Hur stor andel av tandvårdsklinikerna? Andel, det är någonting som är procenten och sånt där. Av klinikerna inom Västmanland tillhör distriktstandvården 96. Det måste vara det första stora tabellverket här. Landstinget Västmanland har jag här. De har tandvårdskliniker, det förtecknas ju här borta. Det var 22 stycken som var distriktstandvård här. Av totalt 33. Hur stor andel då var distriktstandvård? Jo, det är väl 22 av 33. Det är 2 av 3, 67%. Jag har svarsalternativ. D. David, 2 av 3 som det måste bli. Uppgiftsgrupp 3 och 4. Foderängar i Norrbottens län 1957. En väldigt komplicerad karta. Jag förstorar den. Det finns alltså en massa byar. Jag tar som exempel här då byn Närve. Och utifrån den, om det är så det ska tolkas, så går det en massa streck. Och de går till olika ängar. Och är ett heldraget streck som det här är här, så betyder det att det är en äng som används idag. Tidigare för en händelse som heter avvittring använde man andra ängar. Och till dem så gick man då, man mäter avståndet med de här sträckade linjerna. Det finns också Karlfjäll och Barrskogsgräns markerat här. Och jag kollar norrpilen, sätter en bock för den. Det är inga problem med norrpilen. Den pekar rakt uppåt och det har jag nu kollat. I vilken riktning låg den mest avlägsna äng som då heter Rudusniemi nyttjade före avvittringen? Och jag har fem olika väderstreck. Här är den byn vi frågar efter. Rudusniemi där.
Vad har vi den mest avlägsna äng före avvittringen? Ja, det måste ju vara hitåt. Det sätter en ring så där. Och i vilket vädersträck är det där då? Ja, syd. Då skulle vi hamna här. Sydväst. Då skulle vi hamna åt det här hållet. Så vi får se på alternativen. Det är väl ungefär syd eller också är det syd-sydväst. Svarsalternativen de hjälper oss då lite här. Det finns inget alternativ syd. Så jag slipper finmäta. Det får bli syd-sydväst. B. Bertil. Uppgift 4. Hur långt är det från Karesuando? Stryker under här då. Till den mest avlägsna av byns nyttjade ängar. Det är det som nyttjas idag då tänker jag mig. I riktning mellan söder och väster. Söder och väster. Och det mest avlägsna stryker jag under också. Och jag ser att mina svarsalternativ de är väl hyggligt glesa. Det är 10-15, det är 5 kilometer kan vi säga mellan varje. I alla fall i början. Och jag går över då till min röda penna. Här är Karesuando. Det ska vara i riktning mellan syd och väst. Syd ligger ju här neråt ungefär. Väst ligger häråt. Så det ska vara någonting i håll, åt hållet här emellan. Och vilken av alla de här sträckorna är längst? Ja, det tycker jag att det är den här, va? Där. Och då ska jag mäta den här. Och jag gjorde en video som heter Avancerad linjalhantering. Där har jag tagit en papperslapp. Eller min linjal som delas ut. Jag har märkt ut här, jag har gjort ytterligare några streck på den så jag har tillverkat en skala som är så här lång ungefär. När jag lägger den linjalen då på den här nyss markerade här så prickar jag då rätt så bra 15 km skalsträcket. Så 15 km tycker jag att det blir. Så, rätt svar det får bli B, Bertil, 15 km. Uppgiftsgrupp 5 och 6. Förändringar på arbetsmarknaden 90-93. Då har jag då ett liggande stapeldiagram här, två stycken. Det vänstra det är personer som har en gymnasieutbildning. Och har man till exempel här nere en gymnasieutbildning, handel och kontor, så ett visst antal då som har börjat arbeta där och ett visst antal som är den vita stapeln som har slutat arbeta. Väldigt många fler har slutat arbeta med den bakgrunden. Det högra stapeldiagrammet det är väldigt liknande men här är det personer som har högskoleutbildningar. Och så har man då olika utbildningar och rätt många slutar arbeta och rätt många börjar arbeta för varje utbildning. Uppgift 15. Hur många personer sammanlagt, det är alltså antal stycken vi ska ha här. Hur många ska stryka under? De slutade arbeta inom de tre högskoleutbildningsgrupper. Det är alltså högskola, det är det högra stapeldiagrammet. Det är det största antalet börjar förvärvsarbeta. Var är det flest som börjar arbeta? Var har vi de största, längsta, svarta staplarna här? Jo, det är väl gymnasieingenjörer. Det är en stor stapel där. Jag sätter en som markering så där. Vi har också sjuksköterskor. Det är väl näst längsta stapel. Och vi har förskollärare. Det är väl den tredje längsta stapeln. Det här är de grupper de frågar efter. Det var flest som började arbeta.
Hur många slutade då arbeta? Ja, det måste vara summan av de här längderna. Den längden, den och den. Då tar jag min papperslinjal. Jag sätter av det här måttet så jag nu markerar här. Flyttar den, adderar det här måttet. Och adderar till slut det här måttet. Och så lägger jag den papperslinjalen här nere. Och här är det lite lurigt då. Det är här jag ska börja. Och den når ända härifrån. Hit bort. Det blev rätt precis så. Och det täcker då sträcka på 25 000. Så där, summan av de som har slutat arbeta, det är 25 000. Och det finns ett sånt alternativ här. Rätt svar då får bli D. David 25 000. Fråga 6. Hur många av gymnasieutbildningsgrupperna, det är den vänstra då som är gymnasie, många, det är alltså antal. Ja. För hur många av dem var skillnad med antal som börjar och slutade? Börjar och slutade, skillnaden är större än 30 000. Och jag tolkar frågan så att överskottet som börjar kan vara 30 000. Eller överskottet som slutar kan vara 30 000. Här har jag det relevanta diagrammet. Skillnaden ska alltså vara mer än 30 000. Då är ju ett absolut krav. Det är att då antalet som har slutat är fler än 30 000. Eller antalet som börjat är fler än 30 000. Men det finns ingen sån stapel som har börjat. Så det som då kan vara en kandidat här, det är ju handel och kontor här nere. Det är också mer än 30 000 på HUM, SAM och kan säga verkstadsteknik. Men då säger mitt ögonmått att verkstadsteknik kan det inte bli här. Därför att sluta minus de som börjat, det blir lite mindre än 30 000. Sådär. HUM, samhällsvetenskap och så vidare i den här stapeln här. Ja, då ser jag, det är en ganska lång stapel jag har här. Så när jag tar den och drar av så hamnar jag väl här. Det blir så här, nettoslutandet. Det är mindre än 30 000. Handel och kontor. Ja, då ser jag väl att den här stapeln, så där sätter jag mig här så hamnar jag här någonstans. Det är så där 40 000 eller mer än så som har slutat i överskott. Så det är väl bara den enda jag hittar där. Det är bara en yrkesgrupp. Där det är mer än 30 000 för mycket som har slutat så att säga. Det gör uppgift 6 svaret då. Det är bara en enda grupp. Det var handel och kontor. Så mitt svar får bli A, Adam. Uppgiftsgrupp 7 och 8. Vattens nedkylningseffekt. Det är en typ av lite knepiga diagram som förekom förr i världen på DTK. Jag har inte sett dem på de senare åren. Det här handlar om att det är en person som ligger i kallt vatten och då sjunker personens kroppstemperatur. Och beroende på hur kallt vattnet är så går det fortare eller långsammare att sänka kroppstemperaturen. Och det beror också på hur mycket underhudsfett. Underhudsfettet, det är det som finns på den här skalan som jag markerar här. Uppgift 7 då. Vid vilken vattentemperatur har kroppstemperaturen hos personen som har 20 mm underhudsfett, ganska rund, sjunker till 35 grader efter 5 timmar? 35 grader och 5 timmar. Uppgiften handlar om 35 grader kroppstemperatur och det här övre vänstra diagrammet vi ska titta i. Personen hade 20 mm underhudsfett. Här står det 20. Och så följer vi då den här linjen här och den pekar på den allra vänstraste
av kurvorna. Efter 5 timmar har temperaturen sjunkit till 35 grader. Och vilken vattentemperatur är det då? Ja, då får vi titta. Detta är väl ungefär 5 timmar. Jag har lite snyggare lagt min linjal på pappret jag har framför mig. Jag gör alltid prover på papper. Den korsar där. Och så får jag gå upp så där och läsa. Jag kommer att hamna här uppe tycker jag. Det är väl ungefär 15 grader. Mitt emellan 10 och 20 hamnar jag. 15 grader tycker jag är rimligt. Ja, ett sånt svarsalternativ. 15 grader. Det blir C, Cesar. Uppgift 8. Hur mycket längre tid tar det i 20-gradigt vatten jämfört med 10-gradigt innan temperaturen har sjunkit till 25 grader hos den som bara har 8 mm underhudsfett? Vi har ett diagram för 25 grader, det har vi här. Så det är det över högra då att titta på. Personen i fråga har 8 mm underhudsfett här. Och då följer jag då det här strecket ut. Och kommer på att det är den här kurvan. Där. Jag markerar den så här som vi ska läsa på. Fortsätter markera så här lite grann. Hur lång tid tar det då? Vi har ju 2 vattentemperaturer att titta på. En var 20 gradig och en var 10. Här har du markeringen för 20 grader. Om jag följer den neråt så här så kommer att korsa den här linjen här ungefär. Och den kan jag dra ut så där. Jag hamnar här borta. Jag tycker att det är ungefär 22 timmar. De här mätningarna är delikata. Det är väldigt bra att ha en tunn stiftpenna. Jag tycker att jag hamnar här. Ungefär så. Där. Jag för ut den här linjen då. Och hamnar rätt nära här. På att det tar 20 timmar. Att sänka kroppstemperaturen till 25 grader om jag ligger i 20 gradigt vatten. Så är den andra delen av frågan, det är om det är 10 gradigt vatten. Då har jag också lagt min linjal här. Och jag har hamnat här. Jag mäter väldigt noggrant med min linjal. Jag har fört ut den där linjen hit och hamnar på ungefär 5. För att sammanfatta det här, i 10 gradigt vatten så sjunker kroppstemperaturen till 25 grader efter 5 timmar. Är det 20 gradigt så är det efter 20 timmar. Skillnaden här emellan då är 15 timmar. Det finns ett svarsalternativ C som är 15 timmar och jag väljer då det. Den här uppgiften var lite besvärlig. Den kräver att man är väldigt noggrann med sin linjal och penna. Uppgiftsgrupp 9 och 10. Det gäller taxor för daghem. Och det är uppdelat då i en massa kommuner. Och på den andra axeln har vi då kommunalskatten. Vi har kostnad per månad för en familj där man har en bruttoinkomst på 28 500. Och det är då 2 kolumner om man har 2 eller 3 barn. En liknande kolumn här, men då gäller om man har inkomst på 41 000 kronor. 41 markerar jag så där då, 28 kolumner tagit så. Sen så klarar sig till av att man betalar inte för alla månader på året. De flesta kommuner, där betalar man för 11 månader. Men i någon, till exempel Helsingborg, här betalar man för 12 månader. Och då har man här räknat ut i den högraste spalten vad det kostar på ett helt år att ha barnen där. Dividerat på 12 månader.
Och i den kolumnen är bara för tvåbarnsfamiljen. Uppgift 9. I vilken kommun var det störst skillnad mellan familj som 28 500 och en familj med 41 000 kronor? Vad gäller månadskostnaden för två barn på daghem? Och de här kommunerna, det är Eskilstuna, Jönköping och så vidare. Jag markerar dem här uppe. Jag sätter då markeringar för de kommuner som vi är ute efter. Det är Eskilstuna, Jönköping, Luleå, Västerås är vi där och Växjö. Och då ser jag här att jag har tur. Alla de här kommunerna som vi frågar om har 11 avgiftsmånader per år. De frågar om största skillnaden mellan månadskostnad. Det är samma kommuner som har störst skillnad på årskostnad. Eftersom det är lika många avgiftsmånader för alla de som är intresserade av här. Så jag ska då jämföra här för Eskilstuna med de här två inkomstnivåerna. Och det är två barn, det är det de frågar efter. Skillnaden här, den är lite mindre än 1200 kronor. Jag skriver 12 och så gör jag ett minustecken för att komma ihåg det. Nästa då i den här tävlingen, det är Jönköping. Och där är skillnaden då ja, lite mer än 1100. Så det kan inte bli Jönköping. Hittills av de här två är det ju Eskilstuna som var den största skillnaden, va? Så jag har sett ett, ja, en nolla framför dem, att det kan inte vara dem. Luleå, 2085 till 3047. Ja, det är lite mindre än 1000 kronor faktiskt. Och Luleå kan inte vara. Det är inte den största skillnaden. Västerås, 2458 till 3625. Ja, det är lite mindre än 12. Så det får jag finräkna sen på det mot Eskilstuna. Växjö, 2842 mot 4087. Det är mer än 1200 kronor skillnad. Det är 12 plus. Så i den här så att säga tävlingen, vem har den största skillnaden, så blev det allt Växjö. Drygt 1200 kronor per månad. När vi slår ut det på ett år. Men alla har ju lika många avgiftsmånader, så det går på ett ut. Så mitt svar, det får bli E, Växjö. Uppgift 10. Då ska vi in i Uppsala kommun. De har 3 barn. Tjänar 41 000 kronor. Var får de betala för barnomsorg under ett år? Här har jag Uppsala. De hade 3 barn och tjänar 41 000. Då blir det 3900 kronor att betala per månad. Och de betalar det under 11 månader. Så det de får betala är alltså då 11 gånger 3900. Jag har lite trick här. 11 gånger 39 då. Och jag multiplicerar någonting med 11 så kan jag ta de här två siffrorna. 3 och 9. Och det blir 12. Nio, två, fyra. Det är ännu lättare ifall det skulle vara 11 gånger någonting med lite lägre siffror. Vi säger då 34. Då tar jag bara 3 och 4 ihop och det blir ju 7. Så det blir 374. Nu blev det 429 eller 42 900 kronor. Det får bli rätt svar. Det får bli D, David. 42,9. Uppgifterna 11 och 12. Det handlar om folkskolan i Sverige. Och jag lite staplar då. Det är ett antal elever. Då har vi här uppe. Det är den i axeln. Här nere har vi då 4 olika år. Och de här eleverna, de fördelar sig på olika skolformer.
Och det framgår av teckenförklaringen här nere. Men jag går direkt på uppgifterna nu. Uppgift 11. Hur stor andel det är procenten och sånt där, av folkskoleeleverna fanns i de skolformerna stora A och lilla A 1920 och 1950? Då ser jag på teckenförklaringen här. Det är den delen av stapeln som har det här mönstret, som är skolformer stora eller lilla A. Det vi är intresserade av, det är 1920 och 1950. Och den här skolformen, lilla och stora A, det är den som har det här prickmönstret. Också där. Hur stor andel var det då 1920 som gick i den här skolformen? Ja, mitt ögonmått säger att det här är precis så där 270. Jag skriver 27 av totalt, ja vi säger 720 då, 720 kanske nolla ska skriva ut. 1950, ja det här värdet, det tar jag på mitt ögonmått också, det är till 350 000. Och hur många gick i skolan då? Ja, 600 säger vi, något mer med det, säg 600. Och då så får jag upp de uppgifterna hit. 270 genom 720, det var 1920 det. Och 1950 så var det 350 av 600. 3 gånger 27, det blir ju 710 det. Så en av 3 måste det ju vara då för 1920, det är de två som är möjliga då, alternativ D och E. 6 gånger 600 blir ju 360. Så 350, det är ganska nära 60% av 600. Och det är ju 3 av 5 det. 2 av 3 är faktiskt mer, det är 67%, så det kan det inte vara. Så rätt svar då för mig, det får bli D, David. 1 av 3 och 3 av 5. Uppgift 12. Med hur många procent har antalet elever i halvtidsläsen och mindre folkskolor minskat 1930 med 1920? Ja, procent. Någonting som heter halvtidsläsande och mindre folkskolor. Från 30. Ja, från 20 till 30 då. Jag byter nu till min röda penna och det finns ju en sån skola som heter just halvtidsläsande folkskolor och mindre folkskolor. Och det är den här markeringen då, glesa prickar. Vi har de här. Och där. Hur många procent minskar antalet elever? Ja, jag tar faktiskt då och jag uppskattar här. Och jag tycker att 1920 så är det då lite mindre än 200 kan vi säga. Men, men jag gjorde faktiskt så att jag tog min linjal. Nej. Ja, jag tar om det då för jag börjar med att ange fel mätmetod. Nu kan man räkna det här på en del olika sätt.
jag gjorde så här, det kanske inte är det bästa, men jag gjorde så här, att jag mätte detta med min linjal. Och det var 31 mm. Och så mätte jag det här och fick det till 12 mm. 12 mm av 31. Det kan jag säga 40%. 12 är ju 40% av 30, men det är så ungefär 40%. Och nu blir det då lite lurigt här. Antalet elever var 40%. Då minskade ju. Minskat står det här, va? Med 60%. Så rätt svar då, det blir D, 60%. Det här är en lurig formulering. Att man inte ska tala om hur många procent det var, utan hur mycket det har minskat. Och här är det särskilt lurigt, för det finns ju ett svar, B-Bertil, som är just 40%. Uppgifterna 13 och 14. Det gäller nybyggnation med statligt stöd. Vi har två stycken diagram, lite svåra att begripa eftersom de är så mörka. I det här översta så är det gruppbyggda småhus som alltså har fått statligt stöd. Det är fördelning mellan hustyperna. Och här nere är det lägenheter i flerbostadshus. Och vi har som då teckenförklaringar här hur höga husen är. Och vi har det också här uppe då för småhusen. Till höger så har vi då en tabell över hur mycket hus som har byggts av olika slag från 1980 till 1997. Antal lägenheter säger jag sådär. Uppgift 13. Hur många lägenheter, alltså ett antal vi ska ha, byggdes med statligt stöd 95? Och hur många av dem var gruppbyggda småhus med en våning? De vänstra diagrammen visar bara procentuella fördelningar. Så vi får då titta här på den här högra tabellen, 1995. Då byggdes det 1103 gruppbyggda småhus. Eller lägenheter i gruppbyggda småhus. Hur många av dem var i ett småhus med en våning? Det måste vara det här. Det är den väldigt svarta då, figuren. Då växlar jag till min gråa penna här. Eftersom det är så mörk bakgrund. 95, det ligger här. Och jag tar min linjal och drar upp streck så här. Jag lägger då linjalen härifrån och går hit bort. Och hamnar då på 25% ungefär. En del de föredrar att mäta av den här sträckan på något sätt så där och flytta då linjalen eller papperslappen eller vad man har hit bort. Men jag tycker det är väldigt bra att lägga en linjal parallellt så här med. Då har vi alltså 1103 lägenheter gånger 25%. Och det blir väl 275 det ungefär. ...275 finns som ett alternativ här. Så det svar jag väljer blir B, Bertil 275. Uppgift 14. Hur stor andel av lägenheten är flerbostadshus? Andel, det ska alltså vara procenten och sånt. Flerbostadshus, 87. Och det var hus med mer än tre våningar. Alltså fyra eller däröver. 87, det är här. Tre våningar.
Det är alltså den mörkgrå färgen. Så det är den här som jag markerar in nu. Det är tre våningar. Jag byter till min röda penna här. Tre våningar och däröver, det är alltså det här avståndet. Och det mäter jag då. Med att lägga linjalen hit. Jag tycker att här går den väl ut till y-axeln vid ungefär 40%. Och nu då kommer en lurig grej här. Det är ju här uppe som de frågar efter. Hur många var tre våningar eller däröver? Och om jag nu träffar axeln vid 40% så betyder ju det att det är 60% ungefär. Och här vid frågan. Det var 60% som var på den övre delen av diagrammet. Så rätt svar blir D, David, 60%. Uppgifterna 15 och 16. Det är en tabell med en gräslig massa siffror här. Resultat och betyg i grundskolan. Jag visar bara övre delen av tabellen för att det ska vara någorlunda synligt. Vi har här då en massa ämnen. Och hur många är det som har läst det här ämnet då? Ja, totalt sett så har jag då ett mått här som är pojkar och flickor. Det är antalen. Och hur gick det för dem då? Jo, vi har pojkar här som då fick fyra olika betyg. Från ej nått målen upp till MVG. Flickor har vi i den här spalten. Och här har vi en total som jag då tror bara en summering av vad pojkarna och flickorna var. I vilket av ämnena hade betyget G erhållits av störst antal pojkar respektive flickor? Jag tar och börjar med pojkarna. Vi har ämnena bild, matematik och svenska som andra språk. Här markerar jag då de ämnen som efterfrågas. Det är bild. Det är matematik. Och det är svenska som andra språk. Då kan vi direkt säga att det kan inte vara svenska som andra språk. Det var ju bara 1800 står här pojkar som läste det. Så även om 100% har fått ämnet G kan ju inte bli fler än 1800. Så det tar jag bort. Då är det bara två ämnen kvar att titta på. Det är bild och matematik. Hur många pojkar var det som läste de här ämnena? Ja, det var 49 101 pojkar som läste bild och faktiskt lika många som läste matematik. Så det måste vara ett helt obligatoriskt ämne då. Hur många procent av pojkarna fick då betyget G? Det var 63% av pojkarna som fick betyget G. I bild, i matematik, så var det 57%. Det betyder ju att det var i ämnet bild som det var störst antal pojkar som fick betyget G. De var ju lika många i båda ämnena, det var olika procenttal. Så det är alltså ämnet bild som är det intressanta då för oss. Jag markerar det här. Det är alternativen A och B som vi ska jobba nu. Det är det enda möjliga. Flickorna då. Det är matematik och teknik som vi ska jämföra för dem. Det är de ämnena som nämns i A och B. Nu flickorna blir lite svårare att få den totala överblicken. För ämnet teknik det är allra längst ner här i tabellen. Sätter röd färg för flickor. Och det andra ämnet som är relevant här det är då också matematik. Hur många flickor var det då som läste de här ämnena? Ja, det var 46 000 flickor.
Och i stort sett var det precis lika många flickor som läste teknik. Så det är procenttalen som är det viktiga här då. I matematiken så var det 54% flickor som fick betyget G. I teknik var det 51%. Det var alltså störst antal flickor, eller i alla fall ett större antal flickor som fick G i matte mot i teknik. Det är så matematik som så jag vinner bland flickorna, så rätt svar då det blir A, Adam. Uppgift 16, och nu frågar man efter ett antal. Hur många fler flickor än pojkar erhöll betyget VG i geografi? Fler flickor än pojkar ska vara VG och det ska vara geografi. Och jag går nu över till min gröna penna. Geografi, det är ämnet längst ner här på sidan. Hur många var det som läste det här ämnet? Det är 39 000 pojkar, nästan 38 000 flickor. Det är i stort sett samma. Vi får se vad procenttalen säger. Här borta har jag pojkarna. VG, det var 31,3% pojkar som fick det. Flickorna, det var 41,9% flickor som fick VG. Skillnaden där mellan 10 procentenheter. 10,6. Och nu ska jag då räkna här då, lite slarvigt tycker någon kanske. Att det skiljer 10%. 10,6 procentenheter mellan pojkar och flickorna. Och de är ju ungefär så där va. 38 000 någonting. Så får jag ett svar som ligger då på ungefär 3800 eller det häradet. Ja, då tänker jag godta det. Vi ser svaren här. Det finns bara ett enda som är möjligt som är någonstans i närheten av 3800. Det får bli CCSA 3500. Det är uppgiftsgrupp 17 och 18. Utvandringen till Nordamerika. Vi har en sida med två diagram på här. Det översta diagrammet visar folkmängden i fyra socknar. För en massa år, 1860 till 1930. Och på y-axeln antal individer som då bor i de här socknarna. Det undre diagrammet, det visar ungefär samma år i femårsgrupper och hur många som utvandrar då varje år. Medeltalet under en sån femårsgrupp. Antalet i den undre gruppen, det anges som i promille. Det är alltså lite ovanligt lurigt. Det är alltså promilletecknet vi har här. Och här borta till höger ser vi namnen på de fyra socknarna. Älmeboda, Långarsjö, Ljuder och Allgudsboda. Fråga 17. Hur stor andel av socknens befolkning emigrerade i medeltal per år från Ljuder jämfört med Långarsjö? Vi talar alltså om andel, det som mäts i procent eller något sådant, som emigrerade i medeltal per år. 1876 till 80 ifrån Ljuder och jämfört med Långarsjö. Och det är här i det undre diagrammet som vi har antal personer, eller andelen som emigrerar. Och då frågar om 1876 till 80. Vi ska jämföra Ljuder och Långarsjö. Ljuder har vi här uppe. Den heldragna linjen. Det är så här som är Ljuder. Långarsjö, det är den som är lång och punktprickig. Det är den här linjen. Vi ska jämföra de här två värdena.
Och en tidigare uppgift som var liknande, där mätte jag då bara de här avstånden ifrån baslinjen upp till punkten i millimeter med min linjal och mätte det. Den här gången så kan jag väl ta då och mäta här istället. Jag säger med mitt ögonmått här att det här undre värdet, det som gäller för Allgudsboda, det är ungefär 3 promille. Jag skriver ett 3 här då. Jag säger 3,0. Här uppe tycker jag att jag mäter 11,7. 11,7, kanske 11,8. Vi ska då jämföra värdena här. Jag tror att jag nyss sa Allgudsboda när jag menade Långasjö. Men att jag prickade in på rätt linje i alla fall. Ljudet var alltså då 11,7. Långasjö 3,0. 11,7 dividerat med 3,0. Det är ju nästan 4. Det har väl blivit 3,9, säger min huvudräkning här. Vi har ett alternativ som heter Cesar. 4 gånger så stor andel, så jag väljer det. Mitt svar blir C, Cesar. Uppgift 18. Hur många personer emigrerade i medeltal per år från Älmeboda socken under en 5-årsperiod då emigrationen därifrån omfattade störst andel av socknens befolkning? Det är alltså en fråga som rymmer 2 frågor. Vilken 5-årsperiod talar vi om? Emigrationen var maximal, störst andel. Den 5-årsperioden ska vi hitta. Och hur många var det som emigrerade i medeltal per år då? Var ifrån Älmeboda. Nu den röda pennan. Älmeboda ska vi jobba med. Det är den här pricklinjen. Var har pricklinjen då sitt maximala värde? Det tycker jag är här. Och det svarar då mot åren 1886-90. Under den 5-årsperioden hade vi i medeltal den största promilleandelen av befolkningen som utvandrade. Men hur många var de då? Jo, de är 12. 12 promille. Det är åren 1886-90 som vi ska tala om. Det är så det här intervallet, så jag markerar här. Under de åren utvandrade i medeltal 12 promille av befolkningen. Och vi vet inte, det kan rent av vara så extremt som 48 promille ett år och ingenting annat ett annat år. Men vi får väl säga att det är ungefär 12 promille då, varje år. Och vi har det här året och vi har Älmeboda, det är den här linjen här. Jag markerar här. Och det är ungefär konstant befolkning då. Hur många är det som bor i Älmeboda då? Ja, jag tar min linjal och jag drar den rakt ut hit. Och jag hamnar väl på ungefär 3400. 3400. Jag skriver upp 12 promille gånger 3400. Jag kan räkna så här jättefint då. 34, 34 och så summerar jag här. 0, 8, det blir 10 och 4. Så det borde väl bli då 40,8 ungefär. Ungefär 41 personer. Det är ju rätt så skattat eftersom 3400 var ju väldigt skattat på Y-axeln. Med mitt sätt att skatta kommer jag fram till 41. Vi har ett alternativ C, 42. Så då väljer vi det. Mitt svar C, Cesar. Uppgiftsgrupp 19 och 20. Bly- och kadmiumflöden i granskog. I de här gamla DTK brukar det finnas med en sån här uppgift där det är saker och ting som flödar, diagram liknande här, och de är rätt besvärliga de uppgifterna tycker jag.
Det handlar då ganska likartat om bly och kadmium. Det faller ner bly här på ett par olika sätt. Det faller ner vått i en nedfall, det är regn och sånt och torrt i luften. Och så försvinner det på olika sätt. En hel del hamnar i marken, det är det grova som går ner här. Och det fastnar i jorden och allra längst ner mot djupare skikt. Det blir riktigt djupa skikt då. Kadmium, det är ungefär likartat. Men, märkligt nog, bly ökar ju hela tiden som vi kan tro. Men i och med att vi nu har förbjudit massa kadmium så minskar kadmium i skogsmarken. Kadmium i skogsmarken håller däremot på att minska, står det. Det försvinner mera, löses upp och rinner åt olika håll. Men i själva skogsmarken är det därför mindre kadmium nu för varje år. Det var en lärorik uppgift där att få lära sig om kadmium. Fråga 19. Hur mycket ökar blyhalten i marken per kvadratmeter och år enligt diagrammet? Det är alltså blyhalt och hur den ökar. Och de här olika svarsalternativen, de ligger ganska nära varandra. Det är inte så många tiotal procent som skiljer dem åt, så jag får vara lite noggrann här. Ja, det är det vänstra diagrammet här vi ska jobba med. Jag borde väl kunna räkna ut hur mycket blyhalten ökar i marken genom att summera alla de här värdena. 7, 0, 6, 8, 0, 7, 0, 6. Och subtrahera då hur mycket som lämnar marken här i form av så här, rotupptag 5,1. Jag prövar det. Jag summerar hur mycket som går in i marken. 8, 7 blir 15 och 6 till blir 1. Komma, alltså 21. 2 i minne. 2, 9, 15 och så nollor där. Jag får till 15,1 milligram. Som går in i marken och sen så har vi då att granarna upptar då 5,1. Så 15,1 minus 5,1 är lika med 10,0. Ett annat sätt att väl komma till samma resultat, det är att här har jag 7,7 som går ner till marken. Det går ifrån, när det kommer till 7,4 förnavfall. Det är väl barr som ramlar ner på marken och sen multnar. Och det blir 15,1 också. Och så ifrån det som har kommit ner så är det 5,1 som försvinner upp genom roten. Så det blir 10,0 också med den räknemetoden. Jag sa nyss 10,0 milligram och jag har ett sånt alternativ A. Som Adam. Uppgift 20. Den gäller kadmium. Det är ju den högra, minns jag ju. Högra figuren. Hur mycket av det kadmium som tillförs marken via krondropp och förnavfall transporteras mot djupare skikt? Jag tar frågan igen då. Hur mycket av det kadmium som tillförs via krondropp, det är 0,23. Och förnavfall, det är 0,07. Hur mycket av det transporteras mot djupare skikt? Det är alltså 0,30 som tillförs på det här sättet. Av de här 0,30 så försvinner då 0,05. Att det blir det kan fastläggning i det här övre skiktet. Mår och blekjord. Och då är det alltså då 0,25 som fortsätter längre neråt. Så löses det ut kadmium från de här mellanskikten. Det som heter övre rostjord, det är 0,9 och 0,16 här. Det blir tillsammans 0,25 som frigörs.
Mot djupare skikt är det 0,50 som försvinner. Det kommer ner 0,25 från krondropp och förnavfall. Det kommer till 0,25 här och 0,25, 9,16. Det borde innebära att det är 0,25 av det som går mot djupare skikt som kommer från krondropp. Vi har det här lite luriga här tycker jag. Rotupptag 0,05 här borta. Men det är väl sånt som tas upp ur marken av roten. Och det kommer väl från rostjorden och det som är blekjorden här. Så jag tror inte att de här 0,05 har någonting att göra med det jag sa nyss. Det är helt enkelt 0,30 som kommer ner. Det är 0,25 som så att säga inte fastnar i jorden. Och då blir det 0,25 här nere. Och sen så blir det extra klurigt för att det är 0,25 som också kommer från rostjorden. Men 0,25 tycker jag det finns väldigt bra skäl att säga. Jag har ett sådant svarsalternativ, 0,25 här. Så det får bli mitt svar, se som Cesar. Tack för att du tittade så här långt. Här kommer några klickbara länkar som också går till DTK före och efter denna. Tack igen, hej då!